Jag heter Maria Fransén och jag arbetar på Högskolan i Knivsta som förstelärare i IKT. Jag har under många år arbetat som klasslärare, men senaste åren så har jag gått över och arbetat helt som ämneslärare i bild och teknik på mellanstadiet. Och jag har haft i uppdrag i många år att handleda just mina egna kollegor i digitaliseringsarbetet. Jag undrar ju, hur många av er har handlett kollegor i digitaliseringsarbetet som sitter här inne? Wow, ni har redan gjort det. Hur många tänker göra det till hösten och har fått det här uppdraget att fortsätta jobba med det? Det är också jättemånga. Härligt. Jag tänker så här att motstånd, här skulle jag vilja börja faktiskt. Jag tänker att de allra flesta människor vill utvecklas. De allra flesta har en benägenhet att vilja utveckla sin profession eller sina intressen. Så. Men när det kommer till ämnen som man faktiskt är ålagd till att utveckla så är det inte lika lätt. Och här tänker jag att här får vi alla, vi som handleder våra kollegor, gå in och faktiskt förvänta oss att det är delvis motstånd vi kommer att möta. Och motstånd är inget farligt. Det är en del av förändringsprocessen. Motståndet kan ju bestå i väldigt många olika beteenden. Det kan ju vara att bara sitta tyst på ett möte och inte vilja delta. Det kan ju vara att man högljutt protesterar. Eller att man försöker smita undan på många olika sätt. Men jag tänker att det är viktigt att prata om det här motståndet med sina kollegor när vi börjar förändringsarbete. Själv är jag ganska duktig på när jag ska lära mig nya saker, även om jag älskar teknik och jag lär mig teknik och jag vill lära mig massor. Men även jag har motstånd. Så när jag ska lära mig nya appar eller någonting jag ska applicera i mina elever, vad gör jag då? Jo, jag städar. Ganska länge innan jag väl kommer till min arbetssituation. Och det är ju för att jag också har ett motstånd. Fast jag älskar teknik så har även jag ett motstånd mot att lära mig nya saker. Jag skulle faktiskt vilja göra en snabb undersökning. Vad ni har mött för motstånd, för jag är supernyfiken på det. Så jag tänkte att ni skulle... Nej, ni får inte gå dit än. Så. Jag tänkte att ni skulle få prata två och två hur ni sitter i 3 minuter. Vad är det vanligaste motståndet ni möter när ni arbetar tillsammans med era kollegor? Varsågoda. Okej, hörni. Vilket härligt sål. Det märks att ni har massor med erfarenheter av motstånd. Och jag tänkte att vi skulle sammanfatta dem. För ska vi se vad vi möter för vanligast motstånd. Så om ni går till Mentimeter och loggar in på koden 275702. Så får ni 3 rutor där ni kan skriva de ord. Vi ska samla ett ordmål. Så det är viktigt att veta vad slutresultatet blir. Där ni skriver in då ett ord ni tycker passar som det motstånd ni möter. Så varsågoda. Tekniken strular för oss lite, vi får inte upp ordmålet. Men det här är ju vardag för oss lärare som står i klassrummet. Så att då gäller det att ha ett litet S i bakfickan. Så vi visar sammanfattningen på slutet istället. Så vi går vidare. På vår skola började vi jobba med de digitala förändringarna i läroplanen redan förra hösten. Och när jag satt i samtal med min kollega så ställde hon den här frågan. Men Maria, är inte vi digitala redan? Jo. Alltså jag har fått gått och klura på den här frågan ganska länge. Är inte vi digitala redan? Och hur bemöter man en kollega som själv tycker att hon är digital? Den är inte helt lätt. Ja, vad är målbilden? Och vad ska vi som handledare kunna göra för att de som redan tycker att de är digitala ska kunna lyckas att nå de här
nya läroplansförändringarna. Inför den här utbildningen så bad jag mina otroligt kloka kollegor om hjälp. Jag frågade dem, vad är ert viktigaste tips till att handleda pedagoger eller till pedagoger som ska handleda sina kollegor i digitala förändringarna i Lgr 11? Och jag tänkte att ni skulle få lyssna på dem. Och jag var superglad, för när jag bad dem om hjälp, alla jag frågade ställde upp. Och här är de. Vad är ditt viktigaste tips till pedagoger som till hösten ska handleda sina kollegor i arbetet med de digitala förändringarna i Lgr 11? Jag tycker att det är många saker som är viktiga, men en sak är att vara positiv och entusiastisk. Det smittar ju av sig om ni handledare med era kunskaper och entusiasm sprider det till era kollegor. Jag tycker att det är viktigt att de här handledarna har provat på olika konkreta lektioner själva som de sen kan visa och på så sätt inspirera oss att arbeta med det här med våra elever. Tala om för dina kollegor att det är okej att känna att det här är lite otäckt och att man är rädd för att misslyckas. Och det är okej att misslyckas, men när man väl är så kommer igång så är det jättekul och väldigt utvecklande. Mitt tips är att man förenklar IT:n eller tekniken när man ska förklara den för andra som kanske inte har något intresse av teknik eller IT. Så tror jag att det är bra att man förenklar. Det viktiga tycker jag det är att man får tid, för att förändringsarbetet tar väldigt lång tid att verkligen befästas. Så att man behöver ha mycket tid när man gör en sån här sak. Att inte ha bråttom och att börja jobba i en liten skala. Att skynda långsamt. Jag tänker att låta lärarna testa på de olika programmeringssorterna och att kunna få testa sig fram så att man ser att det inte är så svårt. Jag skulle säga att utvärderingarna var bra. Utvärderingar, tänker jag, är viktiga i utvecklingsarbeten. Vi använder oss av Mentometer och det är ett digitalt verktyg där man ser kommentarerna i real time, så man kan se vad de andra bär med sig från utbildningsdagen, och det tyckte jag var givande. Jag vet att det är viktigt med uppföljning. Ja, det visar att teknik är inte så svårt och komplicerat, utan det är bara att göra. Det absolut viktigaste är att visa att det faktiskt är roligt med teknik. Grymma kollegor, va? Jag tänkte jag skulle sammanfatta lite vad mina kollegor berättar för er om teknik. Och i den här filmen så pratar min kollega Marie, som var i början, om att förändringsarbetet tar tid. Och jag tänker att det är en av delarna som man behöver arbeta med innan man sätter igång i ett förändringsarbete. Det vill säga, vad har vi för förutsättningar? Hur mycket tid ska vi lägga på det här? När ska vi träffas? Förhandla med fackförbund? Ja, ni vet, alla de där delarna som är superviktiga för att man sen ska kunna lägga det åt sidan när man möts och träffar sitt förändringsarbete. Så att sätta förutsättningarna, och inte bara korta förutsättningar, utan jag tänker också digitaliseringen är ju ett mål långt fram och ett rörligt mål. Och där gäller det att fortsätta arbeta, sätta långsiktiga mål. Hur går vi vidare efter vi har gjort den här lilla utbildningssatsningen och så vidare. Så att ni har lägger en plan tillsammans med era rektorer eller ledningsgrupper. Jag tänker också att jag som har arbetat och levt och tycker att digitaliseringen är toppen. Jag har ju under många år och vid många tillfällen fått förutsättningar att faktiskt processa mitt eget tankesätt. Mitt eget förhållningssätt till teknik och undervisning. Och det här är ju någonting, den tiden måste jag ju också ge till mina kollegor när jag möter dem. De måste få också tiden att själva processa och äga delen av sin utveckling. En stor del av det är ju faktiskt att bli förtrogen med läroplanen. Och det är en av förutsättningarna. Och jag tänker att läroplanen, det är faktiskt vår gemensamma vision.
Och den ska vi ju prata om ofta och mycket. Det här är de fyra aspekterna på digital, adekvat digital kompetens som Skolverket skriver om. Jag skulle vilja lägga till, vi har pratat mycket om dem idag och det har nämnts många gånger. Men jag skulle vilja lägga till någonting. Jag tycker att de här fyra digitala kompetenserna faktiskt hakar i varandra och är otroligt viktiga i en stor, större helhet. Till exempel att lära sig att lösa problem och omsätta idéer i handling i programmering gör ju att man förstår hur programmering fungerar. Och då kanske man på ett annat sätt kan använda och förstå digitala verktyg och medier. Så som Olof pratade om tidigare, att man har en förståelse för hur algoritmer fungerar när man söker. Vi kan också förstå hur det kan påverka samhället nu till exempel i valsituationer. Och vi kan också ha ett kritiskt förhållningssätt till det vi möter, men också ha tillit till det som vi möter. Så jag tycker de här delarna är superviktiga och det är faktiskt vår gemensamma vision i skolan. I filmen så pratar några av mina kollegor om kollegialt lärande. Det har varit nyckeln till vår framgång tycker jag. Och det har varit som ett forum där vi har mötts, där vi har diskuterat, där vi har lagt enkla handlingsplaner. Vi har bestämt, vi går ut och testar det här i undervisningen. Och så har vi mötts igen och diskuterat hur gick det, vad fungerade för dig och vad fungerade inte för mig. Och det vi egentligen lär oss mest av, det är ju faktiskt när vi inte har lyckats. Jag tänker att digitaliseringen, den berör och ska genomsyra hela skolans organisation. Det är ungefär som att när vi arbetar med värdegrunden. Det berör också alla, oavsett om man jobbar på fritids eller som klasslärare eller som elevresurs. Det berör alla. Och samma är ju med digitaliseringen. Och det gör att när vi har mötts på vår skola så har vi tagit med all personal. För vi tycker att all personal är lika viktig i den här processen. Och när vi har, jag har ett så härligt exempel på det här. För när vi tillsammans jobbade med sökmotorer i julas så hade personalerna själva varit ute och testa sökmotorer. De hade gjort en enkel handlingsplan och så skulle de ut och testa det här med sina elever. Och jag har en ganska rörig situation där jag rör mig mycket mellan salarna och korridorerna. Så någon vecka efter det lärarna hade testat så hör jag, du, om jag söker på det här, då fick jag faktiskt bara miljöbeskrivningar. Och du fick bara resor. Och då har ju liksom det samtalet vi har haft lärare emellan direkt landat ner hos våra elever. Och sen kommer tillbaka. Och ni må tänka att jag gick och log den dagen, eller de dagarna jag faktiskt hörde det här samtalet mellan eleverna. Min kollega Ann som också är med på bilden, hon pratar om det här med rädslor för teknik. Och där tror jag vi har många som är faktiskt rädda. Och att hennes tips är ju faktiskt att prata om rädsla. Att det är okej att känna sig osäker, att inte kunna allt. Och att det är viktigt att man hjälps åt, vi kollegor emellan, att lära oss. Men också ibland faktiskt ta hjälp av våra elever som kan en del verktyg. Paulina som också var med i filmen, hon pratar om handledarens sätt att faktiskt kunna bryta ner och förenkla tekniken. Så att de som är lite räddare och har en högre tröskel att kliva in och använda teknik i undervisningen faktiskt får hjälp att lägga det på en nivå att man börjar med något lite smått. Stefan, våran speciallärare, han pratar om det här vikten med att faktiskt utvärdera det man arbetar med. Och för oss har det varit ett jätteviktigt tillfälle då vi har i realtid så här faktiskt utvärderat vad det är vi har gjort och hur vi går vidare. Och det är ju för att vi ska kunna ta avstamp på nästa träff när vi arbetar. Vad behöver vi komma vidare med? Men det är också viktigt att kunna se vad tar de andra i den här lokalen eller mina kollegor, vad har de tagit med sig och lärt sig av det här lärtillfället? Så det är en bra sammanfattning för alla. Nu tänker jag prata om någonting som jag tror att ni tycker är ganska självklart. Och
Det var ju min kollega Maria som finns i början av filmen. Det vill säga handledarens förhållningssätt. Maria pratar om att entusiasmera. Att vara den som faktiskt går före och visar att det är okej och hur man kan göra. Och att det är härligt att ha en positiv förebild. Marie som också var med, det är jobbigt för alla nästan på vår skola heter Marie och Maria. Jag ska erkänna det. Vi är 50 och en femtedel av personalen heter Marie och Maria. Men Marie talar i alla fall om att förhållningssättet, att hon upplever att det är viktigt att lärare och handledare själva har testat tekniken. Att de har erfarenhet, vad händer på i undervisningssituation när jag tar upp det här? Och vad har jag råkat ut för, vad har funkat för mig? Och att jag har den erfarenheten. Det finns många föreställningar som sagt att förändringsarbete möter hårt motstånd. Och jag tänker att det finns ju en del saker som faktiskt kan göra att vi inte möter så hårt motstånd som vi kan förvänta oss ibland. Och jag tänker att det är de här tre delarna. Det vill säga att man går in att skapa förutsättningar tillsammans med ledning och sina kollegor så att det, ramarna hela tiden är färdiga. Jag tänker att använda konceptet kollegialt lärande där vi lär tillsammans. Vi lär av varandras misstag, vi lär av varandras framgångar och vi kan hjälpas åt att faktiskt utbyta erfarenheter. Det tror jag är jätteviktigt. Men att inte kollegiala lärandet bara stannar oss kollegor emellan utan faktiskt är någonting som man gör nere tillsammans med sina elever på golvet. Och sen kommer tillbaka och diskuterar igen. Jag tänker också att handledarens förhållningssätt är superviktigt. Precis som mina kollegor har namngett tidigare. Jag skulle vilja sammanfatta lite med att prata om ordet medägarskap. Och jag måste säga att jag älskar det här ordet. Jag har blivit helt kär i det här ordet. Och det handlar om att jag tänker att det är precis hit vi behöver komma med våra kollegor. Att de äger sin egen process där de utvecklas digitalt. Medägarskap. Och det handlar ju om att just att kollegorna ska få samma möjlighet som du att gå in och äga sin egen utveckling. Och den kan ingen göra åt dem, utan den måste de äga själva. Jag tänker att ni handledare också, ofta har det varit så för mig, jag sitter inte i någon ledningsposition på ett så sätt, utan att det är viktigt, jag är deras kollega, att handleda en kollega är inte alltid jättelätt heller. Och det är också viktigt att ha med sig när man tänker och planerar. Och möter kollegor när det blir motstånd eller renskär glädje. Så motståndet behöver inte bli så stort. Om ni sätter de här ramarna från början, då har ni större möjlighet att lyckas. Ja, vad svarar man på den där frågan då? Som Maria ställde till mig. Du Maria, är inte vi digitala redan? Jo, jag har gått och klura på den och jag tänker att målet är rörligt. Vi lever i ett samhälle som ständigt förändras och det finns inget svar på den frågan. Vi måste bara ta sats mot det vi vet just nu och sen leva i att fortsätta utveckla vår profession mot det samhället där det förändras. Så har jag tänkt. Får vi upp ordmålet tror du? Är det någon som har några frågor så länge? Jag har ju kollegor då som säger så här. Vad finns det för forskning på att lärandet ökar med digitala hjälpmedel? Och att man snarare tänker att det går åt andra hållet. Att barn lär sig sämre att läsa när de kan titta på instruktioner på YouTube-filmer istället.
att barn blir sämre på att skriva när de spelar in filmer och presentationer som ja, mera liksom levande sätt att visa sin kunskap då. Ja. Mm. Jag tänker väl, det är väl en bra grej att bolla tillbaka, men vad bra. Men då tar vi det och så letar vi upp forskning, så kan vi jämföra vad forskningsresultaten säger. Finns det någon forskning? Ja, det finns det väl. Mm. Mm. Hjälp oss då. Eller vill du att jag ska hjälpa till? Ja, du får gärna hjälpa till. Jag bollar den. Nej, men alltså, det finns ju små studier. Den som man gjorde till exempel i Falkenberg, som man tittade på användning av digitala verktyg, där resultaten inte var entydiga. Det fanns alltså ingen tydlig koppling mellan att resultaten blev bättre eller sämre med digitala verktyg. Det finns en del såna här studier som den som vi har gjort kring digital källkritik och behovet utav att man behöver kunskaper kring det. Men fortfarande står vi och stampar och väntar på de här stora forskningen. Det måste vi vara ärliga och säga. Det finns faktiskt inte så mycket forskningsresultat som verkligen kan säga så här är effekten. Det man vet om all pedagogisk forskning, så är det ju så att om den som all pedagogik eller all undervisning, lärande, är mycket bättre om den som står bakom lärandet tror på det. Och då kan man egentligen lära ut med vilken metod som helst. Om man ska vara väldigt krass när man tittar på pedagogisk forskning. Det vi vet också om handledarutbildning, det är att den typen av kollegialt lärande som Skolverket förespråkar, det är A och O för kompetensutveckling bland lärare. Och då måste ju det också vara sant även för barn, tänker jag. Det vill säga, om ni befinner er där barnen befinner sig och jobbar med de metoder som barnen jobbar med för att lära sig, så kommer deras lärande också att utvecklas precis som ert. Så jag skulle nog peka på den forskningen och den studien och säga, så här tänker Skolverket, och Skolverket säger att det här ger effekt för vårt lärande. Då måste ju även ett lärande med elever bygga på att vi använder metoder som ligger nära deras sätt att jobba. Det finns ju, Sollentuna har de ju också jobbat i ett projekt som skriver sig till lärande, där forskare har arbetat samtidigt med lärare som har undervisat i de här metoderna. Och där ser man faktiskt att det ger ett enormt resultat att jobba med digitala verktyg. Men det är just för den metoden. Ja, det är just för den metoden. Jag måste tack. Bara peka på det, för det kommer hon få höra ändå. Ja. Tack. Fler frågor, för nu står jag här med micken. Kasta gärna. Tänker att digitala verktyg är en del av våran vardag. Och att det ena ska inte utesluta det andra. Det är bara det att jag kan göra pedagogiskt saker som kanske inte var möjligt tidigare i mitt klassrum. Det vill säga att interagera med omvärlden om jag till exempel vill få tag i konst i Nationalmuseum. Eller bara ha grannkontakt med vägg i vägg. Jag kanske inte såg vad de gjorde så mycket tidigare, men nu kan jag se vad de gör. Och vi kan också följa varandras lärprocesser. Det var ju någonting som var ganska komplicerat innan vi hade digitala verktyg. Så jag ser aldrig att jag gör någonting istället för, utan jag gör någonting annorlunda på ett annat sätt. Har ni någon plan för att jobba med Skolverkets moduler på lärportalen? För det finns ju väldigt många moduler och varje modul då består av ett antal delar och ja, det tar ju väldigt mycket tid i anspråk. Mm. Och hur tänker ni runt det? Vi har jobbat med egna moduler och vi faktiskt har plockat ihop det vi tycker är viktigt. Just för att speeda upp processen lite. Och det har varit väldigt effektivt för oss. Det är inte säkert att det är effektivt för alla, men det har varit effektivt på vår skola. Vi har speedat upp. Skolverket har ju otroligt mycket bra material, så det är det materialet vi har använt. Men däremot har vi liksom paketerat om det så att det passar vår verksamhet. Så. Precis. Ja, vi tänkte likadant i Kristinehamn. Mm. Så. Det har varit lyckat för oss. Där vi står nu efter att ha arbetat ett år med det här, det tycker jag är en ganska häftig process där lärarna själva efterfrågar det som faktiskt Olof sa i morse, en plan ämnesövergripande, det vill säga i källkritik och sökkritik. Där vi i starten och börjar skriva en progressionsplan, ämnen emellan. Hur arbetar vi med det här och vem gör vad och hur ska vi liksom få ämnen att samarbeta runt det här. Där står vi i både sök- och källkritik och i programmering. Och det här är någonting som lärarna själva har lyft, att det här vill vi ha på våran skola.
Så att det är vårt nästa steg efter att ha arbetat med det ett år. Mm. Några fler frågor? Nej? Ja, kör. Jag tänker på det som står här i molnet, för att det är så otroligt olika på hur tekniska förutsättningarna ser ut på olika skolor. Som exempel vår skola då, vi har en klassuppsättning datorer till 4 klasser. Vilket innebär att vi lägger väldigt mycket tid på inloggning, konton som krånglar. Och vi oroas över all den här lektionstiden som bara åker ut genom fönstret av att sitta och titta på snurrande cirklar. Liksom. Och den stressen tror jag alltså många kollegor på våra skolor, på våran skola känner. Och vi längtar ju efter att varje elev ska ha varsin dator och inga inloggningar, utan vi bara, så nu kör vi liksom. Så, och då finns det också, just som det hänger sig för eleverna så hänger det sig för lärarna. Och då finns motståndet i att nu står jag här i klassrummet, det händer saker med min dator och på min smartboard som jag inte kan hantera. Och ungarna börjar göra annat. På samma sätt som du inte fick upp den här nu. Du var ju rätt cool med det. Men om man har ett motstånd sen innan och så hamnar man i den situationen, då vill man inte vara där. Hur peppar man kollegor att liksom förhålla sig till det på något sätt? Eller jag vet inte. Jag förstår. Jag kan gladeligen erkänna det. Innan jag själv gjorde min faktiskt digitala kullerbytta, som min rektor påpekade för mig att jag gjorde, så var det faktiskt så att jag var den som ställde mig, men vi har 7 datorer på våran skola, och vi jobbar på en väldigt liten skola ska jag säga. Vi har 7 datorer, och innan jag har fått upp dem, ja men då är det ingen idé att jag håller på med teknik. Jag var själv en sån lärare. Jag ska villigt erkänna det. Men när jag började använda digitala verktyg, och det handlar inte om, tycker jag, att ha en-till-en-lösningar. Det är ju fantastiskt att ha det, och jag önskar också jag hade det, för vi har inte det på våran skola. Utan det handlar om att skapa förutsättningar, och det behöver inte betyda att alla i klassrummet gör samma saker hela tiden. Utan det gäller att hitta strukturer där man faktiskt kan rotera runt tekniken och skapa liksom en undervisningssituation som ändå fungerar. Även om man har en strulande inlogg eller ja, men då jobbar ni med det här projektet och då gör ni det och så roterar man sen. Så att man behöver inte ha all teknik. För jag gick genom den där kullerbyttan med 7 datorer. Även eller regeringens digitaliseringsplan eller digitaliseringsstrategi har ju adresserar ju det. Huvudmännen har ju ett ansvar för att se till så att det kommer att vara en fungerande infrastruktur. Så det ska ju lösas till 2022. Det står ju i digitaliseringsstrategin. Så det är ingenting som, där kan man trycka på den vägen också. Jag jobbar ju i samma kommun som Maria och centralt. Och då är det ett problem att ekonomin räcker inte till och vi måste utöka antalet enheter. Men man har fokuserat på att öka driftsäkerheten. Så att man har lagt ner pengar på att accesspunkter och internet ska vara pålitligt. Så man börjar där och så får man börja med färre enheter och sen fyller man på med enheter. Men jag tänker att man kan fundera lite var man lägger pengar. Om man köper in väldigt många enheter men accesspunkten inte räcker till, då får man en annan driftsproblematik. Absolut. Det fanns en till fråga där. Nu, här kommer den. Någonting som jag upplever är att jag får bli IT-tekniker. Jag är pedagog, men jag får tillbringa väldigt mycket av min tid med att springa omkring och lösa projektorer som inte funkar, ljud som inte funkar, datorer som inte vill starta som de kan. Hur har ni hanterat det? Och vad kan jag sätta för press på min huvudman att faktiskt hjälpa till med sådana saker? För det blir ju ett motstånd hos mina kollegor. Grejerna funkar i alla fall inte. Varför ska jag använda dem? Jag vet problemet. Jag är också IT-tekniker. delvis. Jag försöker att hjälp. Jag tänker att när jag möter en orolig kollega som inte får tekniken att fungera helt fullt ut, så handlar ju det om att den personen, oftast möter vi dem i korridoren och i full fart så här. Men det är ju för att de har förtvivlan och de vill lära sig och de är på gång. Liksom. Så jag ser det som något positivt när jag möter kollegor som vill ha hjälp med teknik. Att okej, hon är där och hon vill ha hjälp nästa steg. Sen har vi strukturer för hur vi felanmäler och så.
på vår skola. Men jag får också gå runt och fixa kablar och sådana saker. Mm. Jag har en fråga. Hur mycket tid lägger ni varje vecka, varje månad? Eller? Och hur mycket ska de göra förutom den tiden ni lägger på skolan tillsammans? Menar du utbildningsmässigt? Med, eller? Utbildningsmässigt, när du handleder. Hur mycket tid har du för varje handledningstillfälle? Förra året hade vi ungefär 2 timmar. Och vi hade 10 tillfällen. Ungefär, på ett läsår. Mm. Och i år har vi lite mindre, för vi går också Skolverkets betyg och bedömning i år. Så vi har lite hade mindre. Hade de ingen hemläxa? Jo, och hemläxor och ja. Så. Då gjorde de ju saker. Ja, självklart. Mm. Förlåt att jag var otydlig. Mm. Ska vi kika på den här? Mm. Det är ganska centralt vad som fick störst utrymme i det här ordmålnet. Och det är tid. Och jag tror att det tampas alla lärare idag. Vi har så otroligt komplexa delar i vårt yrke. Och det är mycket som händer. Och tiden är avgörande. Det sa ju mina kollegor också. Så för att lyckas, som sagt, sätta ramarna tydligt så att det är okej för alla. Sen lite ovilja och rädsla. Jag tänker att ovilja kan ju bero på rädsla. Att man faktiskt är rädd. Och sen att det är okunskap. Att man inte kan eller att man faktiskt inte har kunskaper om tekniken som gör att man inte vill. Och att lära sig nya saker tar tid. Jag brukar säga det till mina elever nästan varje dag. Bra saker tar tid. Ta det lugnt nu. Och så är det ju för våra kollegor också. Bra saker tar tid. Det är inte någonting vi gör bara sådär.